Vi ska prata lite om ditt instrument, Diomit, som är en jättehäftig grej tycker jag. Vill du berätta lite grann om det? Vad är det för någonting? Ja, det är ett ljudalstrande instrument som alstrar någonting som heter binaurala ljud. Så att, de två elementen som instrumentet utgörs av placeras mellan på varsin sida om en människa. Och så lyssnar man i 10 minuter på de ljuden som instrumentet alstrar. De två elementen alstrar två olika frekvenser. Och de frekvenserna skapar en tredje frekvens som man bara hör inuti sin hjärna. Och det här ljudet som då bara hörs inne i hjärnan, det utgör en frekvens som försöker härma den hjärnfrekvens man har när man är extremt lugn. Som till exempel djup meditation har man det. Vissa delar av sin sömn har man samma. Så att, man kan säga att instrumentet försöker efterlikna ett tillstånd av extremt lugn. Så vi försöker få in hjärnan och människan på en frekvens som är lugn, helt enkelt. Man kan likna det här vid hur Pavlos hundar reagerade när de hörde en gonggong. Då visste de att det var mat och då började salivutsöndringen redan innan. Det här om mitt instrument är ett försök att manipulera hjärnan in i ett lugnt tillstånd. Och om jag ska mer praktiskt säga hur det går till, så är det så att man sätter sig i en stol, andas djupt och lyssnar på det ljud som alstras av instrumentet under 10 minuter. Och man gör det ensam i ett avskild miljö. Häftigt. Hur kom du på det här? Hur kom du på idén till instrumentet? Idén kom jag på. Jag har en lång bakgrund inom life science och hälsoindustrin kan man kalla det för. Jag jobbade med ett projekt som skulle inrättas på ett barnsjukhus, implementeras där, som var en särskild typ av rum man använde för barn på spektrumskalan eller med någon form av PTSD, alltså posttraumatiskt stresssymptom, där man helt enkelt använde sig av en metod för att sänka stressorer effektivt. Och då använde man x antal stimuli som för att lugna de här barnen. Och jag provade det här rummet. Jag var inte målgrupp så att säga. Jag var inte patientgrupp. Men jag provade det här rummet så tänkte jag att okej. Det här hjälper mig att stressa av väldigt mycket. Jag skulle vilja göra det här varje dag. Så då kom jag på det här. Det var 15 eller 20 år sedan. Och det här har legat och gnagt i mig sedan. Att det här borde man tillgängliggöra för icke sjuka personer. Med tanke på de stressnivåerna vi har i samhället idag så har det legat i med att vi behöver mer verktyg för stressreduktion och för inre lugn. Och sen så följdes det så att jag kom in i ett läge då det var väldigt bra. Hur har liksom själva utvecklingen gått till? Vad har du gjort för att bygga det här? Ja, alltså, det som jag har beskrivit för, det är ju själva liksom grundantagandena om hur den mänskliga hjärnan fungerar och vad det är för några behov vi har utifrån samhället. Och ett annat grundantagande och en filosofi som vi på Omit utgår från, det är att alla vi som människor är inte riktigt beredda på den otroliga anstormningen av möjligheter som digitala verktyg har gett oss. Därför så var det väldigt viktigt för oss som grundfilosofi att bygga verktyg utanför de digitala miljöerna. Vi tror, och det här är också väl forskat på, att om man ska bryta ett mönster, då behöver man miljöomväxling. Så att avskildheten i rummet är väldigt central och att man inte är
uppkopplad, som vi brukar kalla det för. Mm. Så att det är en annan del. Och i och med att vi hade den idén så ville vi absolut bygga ett analogt verktyg, om man nu kan använda sig av det ordet. Mm. Och det analoga i det här, det betyder ju att vi ville bygga en reell upplevelse, om man säger så. En akustisk upplevelse. För det är också en del i det här. Att, om man sätter på ett ljud i sin telefon, vare sig man har hörlurar, hur bra hörlurar man än har, eller använder telefonens högtalare, så är det ett begränsat ljud. Ett kraftigt begränsat ljud. Mm. Men att uppleva någonting på riktigt, det går in i kroppen. Det är somatiskt. Så att effekten är mycket starkare. Så att vi vill bygga det helt analogt. Och det är klart att det är en resa, därför att det är inte så många som kan det. Och det tog 2 år att få till instrumentet. Det finns fortfarande delar i det som man kan säga, som alla instrument, så man blir aldrig riktigt nöjd med ett instrument, om man säger så. Mm. Men vi har ändå hittat en modell för masstillverkning, så att säga. Ja, det är ju jättehäftigt också. Använder det ordet många gånger, känner jag. Men jag är jätteimponerad av ert arbete. Kan alla ha ett Omist-instrument hemma sen? Eller vad är målet att vi ska kunna se dem i framtiden? Var kommer de vara någonstans? Var har vi dem? Ja, ibland så tänker jag på mig själv som företagare, som en slags grundforskare. Och det är väldigt sorgligt, för det är väldigt sällan förknippat med stora pengar. Men så att svaret på din fråga är att jag inte riktigt vet. Mm. Men just nu är prislappen lite hög för att gemene man ska kunna ha det. De kostar ändå 100 000 kronor att köpa in. Mm. Så att, det är klart att det är svårt att se det just nu. Vi håller på mitt att utveckla en ny produkt som man kommer kunna sätta på nattduksbordet. Jaha. Som är lite mindre. Och då kommer det verkligen vara så att vi riktar oss till gemene man. Lite mer lättillgängligt låter ju det. Ja, det är mycket mer lättillgängligt. Ja. Men den där hoppas vi kunna utveckla så snart som möjligt. För att vi kan inte vänta själva på att få testa det, så att säga. Mm. Men och mitt instrumentets användningsområden är ju spa-miljöer, såklart. Det är en enkel väg att gå för det. Men också gemensamma utrymmen. Finns det i ett hus ett gemensamt utrymme, så finns det en stor potential i att ha och mitt instrument i dem. Det är därför som jag tycker att Living Lab är ett så bra test för oss. Att finnas med i och se hur man kan integrera det i människors liv. Jag använder det själv. Jag har det i mitt sovrum. Och jag brukar använda det tillsammans med mina barn när nivåerna går upp liksom, och alla blir triggade. Då brukar vi lägga oss på sängen och så andas vi djupt tillsammans och så gör vi 10 minuter. Och mina barn är 3, 6 och 9, och det är en kanonsak att göra. Så att jag hoppas att det ska in i varje människas hem, men prisbilden är ganska hög just nu. Mm. Det behöver komma ner, och det är dessutom ett ganska otympligt format för att ha i ett hem, kanske. Det vet jag inte. Men. Så just nu kanske mest offentliga miljöer, kontorslokaler och liknande, och som sagt i gemensamma utrymmen, så att boende kan få ta del av det. Om en bostadsrättsförening till exempel skulle vilja investera i en sån. Ja. Ha tillgängligt. Mm. Ja. Annars låter det ju kanon att ha det hemma med sina barn. Nej, det är super. Så att jag menar, Du behöver ju inte spara till någon collegefond. Vi kanske kan lägga pengarna på det istället. Du är inne på något ganska intressant. Det är ju den så kallade, vad ska vi kalla det för? Vad är det vi behöver ge till våra barn idag? Mm. Jag tror att när vi var små så jag fick mycket sådär regler om att jag var tvungen att ha bälte i bilen. Kommer jag ihåg, var mina föräldrar väldigt noggranna med. De var tidiga med det, kan vi säga. Och jag tror att vad vi skulle behöva ge våra barn i vår moderna tid, det är ju att så här, ja, men, håll inte på med iPad. Mm. Håll inte på med att titta på TV hela tiden. Alltså, den mentala hälsan är central. Det är det som vi skulle behöva utbilda våra barn mycket mer i. Så jag personligen jobbar jättemycket med det med mina barn. Och det tror jag att de kommer ha nytta av i framtiden. Ja, det tror jag helt säkert också. Jätteinspirerande och roligt att höra. Tusen tack för din tid.
Ha det bra, Madeleine. Detsamma, tack. Hej då, tack.